Jag går och kissar då. Men måste gå och kissa då. Kissa bajsa. Ja, men jag kan inte göra det åt dig, Marsha. Ja, men tjena folket och välkommen helt enkelt tillbaka till kanalen. Det här är då del 3 utav den här flyttserien liksom. Livet går ju vidare. Jag kommer ju fokusera väldigt mycket nu tills lägenheten är klar på det liksom. Hela tiden. Men jag måste ju också göra lite annat. Livet kommer emellan. Så det blir som daily vlogs nu liksom. Så att just nu till exempel så är jag ju inte hemma. Klockan är typ inte alls mycket. Den är typ 10:30 kanske. Jag har varit uppe idag och varit ute med hundarna. Och så har jag redigerat och sånt. Så jag måste också jobba lite så. Och nu då så är jag hemma hos Malou, en av Nikos systrar, för att ta ut Marshall. De behövde lite hjälp med rastningen idag, den här killen, Marshall. Jag tycker att jag kommer då, jag tycker om när jag kommer. Så det är det vi ska starta den här vloggen med då, helt enkelt. Lek nu! Vad är du, killen? Okej, nu gick du ändå ut, men du gick ändå in där själv liksom. Så nu har vi rastat oss, nu ska vi in i väggen och sova igen. Tills mamma och pappa kommer hem. Ja? Men du, Marshall? Vi ses senare idag. Lite senare. Jag kommer förbi senare. Jag är hemma nu igen, bara snabbt vända sådär, för att jag har lite till jobb jag ska fixa. Eller det hade jag när jag kom hem, nu har jag fixat det. Och nu ska jag bara slänga in mig lite snabb mat. Det är så jag är hungrig igen liksom. Så jag tänker, jag har verkligen blivit mer hungrig sedan jag flyttade. Antagligen för att det är mer lättillgängligt till nu till ett eget kök. Ni förstår vad jag menar, jag behöver inte alltid... Ni fattar vad jag menar. Det blir nog en macka med typ västerbottenost eller någonting sådär. Sen så ska vi åka iväg på lite ärenden. Då sitter vi i bilen här nu. Jag har med mig soporna här nu. Det är soporna som vi har packat på sen flytten, eller under flytten liksom. Och det är inte sorterat. Man kan såklart slänga sopor här där vi bor nu. Men det är inte sorterat och det känns lite så cringe typ på något sätt att stå och sortera så här mycket sopor här i ett bostadsområde. Speciellt nu, för att jag har faktiskt inte ens någon riktigt bra koll på vart exakt man slänger soporna här. Ja, det är ju inte svårt att hitta, men jag känner mig mer bekväm att jag ska ändå åka ut till Östakulle idag, där vi bodde förut, ut på landet. Och hämta, det är lite saker fortfarande som fattas, och då passar jag på då att så kan jag stå där och sortera upp det ordentligt. Det blir bra. Så där då har jag fixat det med soporna. Jag eldar upp en del som är liksom välpapp och ja, papper helt enkelt. Resten har jag slängt då. Vi ska ju faktiskt ikväll köpa ett bord och stolar till köket helt enkelt. Det var också därför det inte skulle vara fullt med sopor. Här har vi ju fortfarande då mina drickor som jag tänker jag ska ställa upp lite på och göra lite ordning. Ju nämligen också, nu har Gunsan varit så gullig, hon tvättade min tvätt som stod kvar här, för det hann jag inte göra innan flytten. Och sen har man också lite småsaker kvar, alltså typ såhär vernish, franstvätt, shampoo, balsam, tofflor och sånt. Ännu fler drickor som är kvar här. Dammsuga och torka av allting så här, ni fattar. Men också skriva ner till min sovrumslampa som är precis ovanför er nu. Nu har jag inte några verktyg dock, men det är inte heller akut. Spegeln här ska vi självklart behålla. Vi har bara inte kommit på ett bra ställe för den ännu. Eller vi hade inte under flytten, men nu har jag dock kommit på det. Jag har inte sagt det till Nico dock, jag tänkte på det igår när jag låg i sängen. Jag tror att jag har en bra idé för den. Men sen har jag också en bra idé för vardagsrummet. Jag tycker själv att det är en sjukt bra idé. Alltså liksom, ja... Så jag ska presentera den för Nico. Antingen ska jag presentera den för Nico. Eller så ska jag be honom liksom, eller bara när han jobbar under dagen eller någon gång typ såhär. Så han håller sig borta och så blir det som en surprise för han. Det har också varit fett kul. Allting är verkligen tömt förutom det här. Det här är någonting som jag helt har glömt. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna åka in till Alingsås igen idag med min vanliga, alltså med Clio liksom. Och inte med skåpbilen, men det är inte mycket kvar, men det tar ändå ganska mycket plats i ganska stora saker. Så vi får nog åka in igen med den. Jag hittade till och med en till flyttlåda som vi liksom, den har stått i bilen dock, så jag har missat den. Men ja, det är nog den sista flyttlådan jag kommer behöva packa upp, så det är ju härligt. Nej, skulle få ett paket idag, ifrån Wish.
jag ska göra en video där jag handlar, alltså jag ska handla, jag har handlat olika saker på Wish. Och så ska jag göra en så här inrede med Wish-video. Hur är kvaliteten? Vad är det jag köper? Vad är det jag får hem? Ja, sådär då. Då har vi packat in allting här igen. Det är bara att packa upp. Ni kan det här nu på det här laget. Jag är hungrig igen dock. Så jag måste bara fixa lite mat. Så då har jag fixat. Då är det bara två liksom rostade mackor med smör. På havssaltsmör. Det är så sjukt gott bara det. Sen en banan. Sen tänker jag koka två ägg. Och göra kaffe ska jag göra. Jag har inte gjort kaffe på alltså jättelänge jämfört med vad jag är van vid. För vi har inte haft kaffe. Men jag såg att i den flyttlådan som jag har hämtat hit nu, där i finns det kaffe. Det här är väldigt lite sjuk på något sätt. Det här är alltså då min favoritkaffekopp sen ett tag tillbaka när jag köpte den på second hand för 20 kronor. Och sen så köpte vi de här tallrikarna här dagen. Och det är exakt samma färg. Den sista flyttlådan är nu upppackad. Vi har ju fortfarande mer saker kvar så, men flyttlådan just, den är upppackad nu. Det var bara en massa kökssaker, så nu har vi ändå börjat fylla på skåpen här. Så ganska bra ändå tycker jag. Min eltandborste, laddaren till den, måste dyka upp en gång snart. Jag fattar inte vart den har tagit vägen, Betten. Vad är den? Vi har väldigt mycket tavlor och saker som ska upp och hänga på väggarna. Men här är det väldigt så här, alltså jag kan inte bara, jag vet, det är väldigt hårda väggar. Jag kan ingenting av väggar, men det är så här betong eller något så här. Alltså det är inte bara och som hemma i stugan, gamla hemmet då. Där var det bara jättesimpelt att sätta upp en skruv liksom. Här känns det som ett mycket större projekt, så att allting som ska upp på väggarna ligger fortfarande bara och inte är uppe än. Titta här nu vad fullt det börjar bli ändå. Här har vi massa grejer, det är bara städskåp och så här verktygsskåp. Här har vi lite så här pyssel och sånt jag har här uppe. Här nere har vi liksom lite utekläder, hjälm, hundarnas koppel och sånt. Och här inne då så har vi helt enkelt lite skor där nere. Och här uppe har vi hundarnas jackor och våra jackor hänger här. Oj. Okej, så där då. När man flyttar och man ska köpa nya möbler och inreda på nytt liksom så här, då kräver det också en hel del, lite så planering liksom. Så jag måste bara sätta mig ner här lite grann nu. Jag planerar liksom hur det ska bli här inne i vardagsrummet till exempel. Och så här, speciellt om jag ska göra den här grejen med att surprisa Nico. Tryck gärna på like om ni tycker att jag ska göra det. Så här verkligen göra en makeover och göra det sjukt snyggt här inne just med den här soffdelen och det. Köpa en ny soffa och allting. För jag tror faktiskt att jag har hittat en soffa som jag tycker är helt perfekt. Ja, det kan bli så snyggt. Och så blir det lite kul också så här, att man gör det som en surprise. Holy crap! Doritos Tacos is only for a limited time? And oh no! Tom Tuck is gonna jump! I have no reason to live. Well, Tom, before you do anything crazy, you know one thing. I have that exact same bathroom. You heard wrong, Dallas. There's a jumper here, but it ain't Tom. It's me. What? That's right. Tom was just trying to talk. Alltså ni förstår nog inte att det som jag har som plan här nu är så bra. Jag tror det här kommer bli. Jag tror på det här är så sjukt mycket. Jag är ingen designer eller inredare när man säger det. Jag är inte, men fan, jag är ändå bra på att få till det. Då är vi här hemma igen hos Marshall då. Jag har haft hand om honom under dagen då med att kissa och bajsa och sånt. Så jag tycker faktiskt att jag ska gå och göra någonting vettigt istället, Marshall. Ska jag göra något vettigt nu? Du har inte kissat eller någonting nu. Han hade ju kunnat följa med mig under dagen så här, så också, men vi har ju varit iväg och sånt. Och då jag kan inte ha tre hundar i bilen på ett säkert sätt. Så därför blev det här den bästa lösningen, Marshall. Du förstår vad jag menar? Du är inte sur eller så? Nej. Måste jag gå med på gräsmattan? Det gäller faktiskt till alla tre. Bra, Marshall. Oj, vilken fin du har! Men gud, vilken fin boll! Pappa, jag tror inte mamma och pappa vill att du ska ta in den. Men den är superfin, verkligen! Nu är det ett par timmar senare. För att jag har bara behövt jobba och sånt där och planera och allt det där. Mm.
Så nu ska vi åka och köpa matbord och stolar. Skitsnyggt faktiskt, gråsköna sammelstolar med ett runt trähjul. Kan du ta denna, det har kaosat sig med YouTube nämligen. Okej. Kvart över sju ungefär ska jag träna på en mat. Hör du? Ja. Vilka fantastiska stolar och matbord. Och det är second hand också, det tycker vi om. Jajamensan. Nu ska vi slå upp det hemma, ser du. Åh, det här är ju så drömmigt. Gud vad du har grisat där nu på golvet, Betta. Men ja, det är okej, Bettini. Kolla vad bra det blev här med det här bordet och liksom så, nice att man köper det som är i ett set sådär så att det är klart. Nu är det klart här. Självklart ska vi inviga det här nya bordet och stolarna med tacos. Okej, god morgon på er. Nu är det så här, ursäkta, jag tror inte att jag filmade så mycket igår, kanske jag gjorde ändå, men det känns inte så för att jag inte riktigt helt hundra nu, för att Anton är inte helt hundra. Därför blev det lite så här igår att alltså han har, jag berättade det för er i en tidigare video att Anton har spytt två gånger den dagen, och då tänker man i första hand det kan som det händer ibland så, och det kan också vara stress för flytten. Han brukar dock inte bli stressad för sånt, vi har flyttat mycket alltså så här, så, men det har alltså visat sig nu efter den dagen där då att han har fortsatt spy och även haft dålig mage, så att det är någonting som är fel. Det började jag inse igår. Och därför har jag varit lite sådär, alltså när Anton inte mår bra, då mår inte jag heller helt bra. Så att jag smällde ihop gårdagens video med idag. Vi ska ha till veterinären idag. Men vi ska ju även fortsätta på det här projektet som ni tittar på den här videon för. Idag ska vi faktiskt då fixa mitt skrivbord. Jag kommer alltså då att köpa det här skrivbordet som Malou visade mig där då, Nikos ena syster då liksom. Hon håller ju på med sånt sådär. Det bättre hon ju. Så det känns också bara som en så här kul grej att köpa det utav henne, och sen så var det fett. Det såg riktigt fett ut, och idag ska hon börja med det. Börja slipa och måla och sånt. Därför ska jag kika över till henne nu och kolla lite hur det går. Åh jävlar Malou. Sådär, vi ska hjälpa till lite här känner jag. Nu kör vi! Inne här på Panduro. Det är. Och vi ska välja färg. Om det är de här vinters som mamma älskar de här. Ja. Jag har den här gröna hemma. De är jättebra. Det här är ju, jag tänker att det här måste vara färgen. Och den ser ju typ mörkgrå ut, eller hur? Ja. Skillnaden på de här är att det här är outdoor. Den är även matt, så den är ju ganska, den är inte så, vad ska man säga, den är inte så len eller vad man ska säga. De har alltså, inte så typ några tester eller sånt. Det är det va? Ja, men det borde det ju vara. Känn på den där liksom. Fast här var det ju ganska lent. Ja, den här tittar jag ju på. Den är jätteljus. Det är mycket bättre. Ja. Bra, Malou. Ja. Hej, pappas älsklingar. Har ni sovit? Hur mår du nu, Anton? Vi ska till veterinären sen. Jag är ledsen att säga det, men det är ju min bästa killen. Det var bra för er, tror jag, att vara hemma och vila lite så. Jag är alltså hemma här nu igen för att jag ska äta en vända bara. Och sen så ska jag åka till veterinären då alltså, klockan ett där. De är väldigt käckta. Jag köpte de här. Det är så här tjocka rullar, 10 meter. Sådana som, ja men det kommer hålla länge på Panduro, vill jag verkligen rekommendera att köpa det. Det är perfekt ut i julen och sen också till, nu fyller Nico år här snart och även juni. Jag blir så taggad på livet för jag äter verkligen så mycket bättre nu än vad jag gjorde tidigare helt enkelt. Det blir så när man inte har ett eget kök, man är inte lika inspirerad. Nu är det här, jag blir också mer hungrig för att jag så här vet att man kan, att man har ett eget kök, jag tror inte ni kan förstå vad jag menar. Jag tycker inte alls lika mycket läsk, eller jag drack en cola igår, gjorde jag. Och det är så här, jag vet, det finns folk som dricker bara på helgerna. Tidigare har jag kunnat starta dagen med läsk liksom. Så att nu dricker jag juice, jag äter mat, jag äter frukost, nu äter jag lunch. Men då till och med faske mig att jag ska ta och dricka ett glas vatten till maten här nu. Nej, jag blir så peppad på livet bara, jag blir det. Så jag har alltså då fixat tacos nu, vi hade tacos från igår, så det var ju väldigt smidigt. Så där då åker vi mot djursjukhuset, mot veterinären och kollar upp det här med Anton. Troligen så är det något virus eller så här typ magsjuka eller så där bara, eller bara, men oavsett så ska det ju lösas. Så det var ju som jag hade anat att det är en magsjuka. Så att han ska lämnas in, och det är ju fans bästa, det förstår jag också, men jag tycker bara att det är jättejobbigt.
och går liksom, och han tycker verkligen att det är obehagligt överhuvudtaget. Och jag är blöd i manteln, han är mitt ettvalt. Det har ni sett förut. Men det blir bra, jag hoppas att han, de här ska få skonkost och sånt nu. Det finns ingenting att de kan ge han nu och så ska han få åka med hem. Utan han måste vara här för att det ska kunna bli bättre, i och med att jag inte blivit bättre hemma. Det har jag ändå hållit på i 3 dagar nu. Så de ringer imorgon eller under dagen om det är någonting då, men imorgon är planen. Och då hoppas jag att han får komma hem. Så, jag känner mig typ nybaken igen. Jag har varit här, jag är hemma hos Malou igen då och gjort lashes. Hon gör ju mina fransar också då. Hon har inte hunnit göra mer idag på skrivbordet. Men det kommer jag ju återkomma med liksom när det är färdigt. Det blir fett spännande. Jag tycker om det här med att det blir lite så DIY. Liksom göra om eget och second hand liksom. Jag tycker om det. Då är jag hemma igen här. Jag har hämtat ut paket idag. Då är det Nikos födelsedagspresent helt enkelt. Jag tänker att jag ska slå in dem här nu. Och så kan jag också visa er vad det är han ska få utav mig. För jag kommer först lägga upp den här videon efteråt. Så att det gör ingenting så. Jag håller på att laga mat igen också, jag är hungrig. Det är såhär, jag äter nonstop. Jag hoppas att det bara har att göra med att jag är taggad nu för att vi har ett kök och inte något annat. Jag kan dock inte öppna den nu kanske. Men jag har köpt en Versace-klocka till Nico. Frågan är om jag ska ta bort plasten här. Nej, jag vill inte öppna den nu faktiskt. Det ska vara, jag vill också visa färgstaden själv på föredragen. Jag kan lägga in en bild på den, kan jag göra här, för annars känns det också dumt. Det här är någonting som han inte har sagt på det sättet att han vill ha. Men det är någonting som jag känner att han behöver. Det är en nose trimmer. Som man kan dra ut på näshår. Så det blir väldigt bra, så varför ska jag slå in här nu? Sen har jag även en present. Imorgon ska vi få kalas för Nikos, en av hans systrars barn, Juni. Till henne har jag köpt den här ryggsäcken. Det är lite kul så, jag brukar köpa presenter tillsammans med Nico liksom. Och det är inte så konstigt, vi är sambos. Men nu tänkte jag ändå att jag hade lust att köpa något eget som jag själv har hittat liksom, och som jag tänker att hon kommer gilla. Jag sitter och jobbar, jag har också smält i mig, jag har gjort en kladdkakesmet och så sitter jag och har slickat i mig, inte hela då, men mycket av det. Jag är väldigt sockersugen, jag tror det är för att jag har dragit ner så mycket på läsken. Men jag sitter utöver det och jobbar då alltså. Så jag tänker att det är dags att avsluta för den här flyttvloggen, för att jag kommer inte göra mer idag som har med lägenheten att göra, jag behöver göra annat också. Men det kommer komma fler videos angående lägenheten där vi ska göra färdigt walk-in closet, vardagsrummet. Kontoret. Alltså, det finns massa kvar att göra. Så att trycka på like om ni är peppade.